Välkomna ska ni vara till biblioteket i Rebutaröd och idag ska vi ge oss i kast med en av modern tids mest framgångsrika författare. Mr. Stephen King. eller Doktor kanske han är. Jag vet inte alls vad han har för titel. Som är... Vad säger du kollega? Jag tycker han borde ha någon doktorstitel med tanke på ja. att han har skrivit så mycket. Man bruk, I England i vart fall nu är han amerikan. Men i yeah. Amerika brukar man ju få sådana här order för att man har varit kreativ och duktig. Vad det heter. Ja, men Heders, man... doktors titel bör han rimligen ha fått eh, någonstans på något universitet någonstans tycker man. Eh... Jag tar och, jag tar du får göra en undersökning. Jag... Nej, men alltså, han, är ju en, eh, han är ju en gigant om man får använda det ordet. Eh, i, I produktion och i försäljning och i inflytande. Eh, så är det nog kanske den mest nulevande Alltså mest inflytelserika författaren på många sätt skulle jag tro faktiskt. Ja, herregud. Men även om man jämför med klassiker som i säger på eller Lovecraft eller sånt. Så är han nog fortfarande större. Rent procentuellt tror jag. Ja, alltså oja. Oh, ja. Alltså jag tror han är enormt mycket större. Därför att han... han hans inflytande över allt möjligt är, är ju väldigt påtagligt. Och det är, bara, det är inte bara att han gör skräck. Men jag, vet, jag menar... Eh, film, eh, teater alltså, han påverka, alltså hans grejer har ju spelat upp eh, på teaterscener världen över också. Jag ja, vet jag inte. Den där Lida till exempel är en sån sak som är eh, älskad teater. Det är den här du vet om hon är en knäppare. Lida finns det. jaha okej. Okay. Ja, det är ett kammarspel någon mening ja. så varför inte? Varför inte? Och uh, ja, och jag menar vi skulle kunna liksom så. Vi skulle kunna ha valt valt som helst. Men i den här gången så valde vi någonting som vi bägge var okända med innan. Uh, en liten short story ja, ja. helt enkelt. Precis, som man tydligen skrev när han var 20 år. Japp, yep, 1967 kom den ut i en tidning. Uh, långt innan hans storhetstid så att säga. Angående oh. doktor, han, är, ja. han har så mycket så jag vet inte. Men han har, han har i vart fall en alumni från University of Maine. så att Han har, något, ja, ja. Han, han har ja. typ alla priser man kan vinna inom litteratur. Varandra ja. var något som heter Balrogpriset. Mm. Ja, ja. Ha, ja här, äh, jag skulle bara namnge färdigt boken här. <laughs> så, mitt i alltihopa. Äh, Novellen i fråga då som vi har läst heter Strawberry Spring och översatt till Smultronvår på svenska. Jag vet inte varför men tydligen är det Strawberry i detta fall då, Smultron. Men det, det får vi köra på. Ja det är väl någon variant på det vi kallar för britt sommar fast ännu är det Ja, falsk, ja det är inte britt sommar är det år. ju inte. Det är Nej, på våren falsk, istället. Brittvår, typ falsk vår. Falsk vår, ja precis. Typ falskvård. Falskvård, ja, precis. Jag vet inte om det är ett fenomen som används någon annanstans än i USA. Jag har aldrig hört talas om det i svensk, svenska vädersammanhang. Är vi säkra på att det finns det, att det inte bara påhittar kring oss? Så kan det till och med vara på det viset. Men det låter ju som en bra term. Det gör ju det. En, en skenvår som kommer väldigt tidigt och det plötsligt blir lite väldigt varmt följt av kyla igen, så att säga. Det, det låter ju som en bra grej. Med skotornvår. Vad nu smultronen Precis. skulle spela i roll i detta vet jag inte riktigt eftersom de blommar ju inte direkt på våren så att det är lite konstigt här men... Ja. Jag tänkte, men... Kolla, jag tänkte kolla lite snabbt med våran, våran gamla eniga som, som kan allt. Den ja. tar ett tag på så rullar det <laughs> Precis. Har du, hur mycket har du läst av Stephen King innan? Inte så mycket faktiskt. Okej. Okay. Jag, jag, jag har mest sett filmer Jag, jag var mer en kunskill när jag var liten nämligen. Aha. Han Den, har sorten. Den skumma kunds. sortens människa. Inget speciell ja. anledning, jag bara gillar kunst. Jag för en bok ja. och sen, och sen ja, fortsatt jag bara lättillgänglig som attans. Alltså, som skräckförfattare på många sätt. Idag alltså, tror jag... Inte, ja. Han skriver inte dåligt om det menar så Det kan Okej, okay. eh, han, han brukar ju vara en sån som betraktas annars lite stroppigt som en mycket sämre variant av King. Eh, litterärt. Ja, men då är, man stopp, då är man stroppig tycker jag. Då man man är, det är bara ja. min subjektiva åsikt. Så att... <laughs> du kanske skulle prova att läsa om Kuns idag. Du och... kanske skulle läsa lite mer King förutom den här också. Har du läst mycket King då? Ja, ja det har jag. Du, du jag känns har... som en st... strop, <laughs> Ja. Jag läste massor av King fram till någonstans 1997. Sen dess har jag inte läst ett enda dugg. Så ingenting utgivet av King efter 1997 har jag läst. Men har du, du läst Koons? Jag läste en kunst och tyckte det var jättedåligt att la ner. Okay. Alltså, eh, men, så att, men Stephen King har jag nog läst en 15 böcker av, eller 20 kanske. Jag vet inte. Eh, många short stories och... Och sånt Så jag var ett stort fan. Han, han var nog min introduktion, likt många andra ungdomar i vår ålder, eh, till läsning. Eh, jag tror att det är många som har introducerats till, Steven, eh, alltså till läsning, vuxna läsning i alla fall, via Stephen King. Jag tror det. Eh, det är ju ganska grafiskt ibland i hans böcker. Och det är ju sex och det är snusk och det är våld och det är allt. Liksom. Så att, eh, Men var inte han rätt, vad ska man säga, dekadent under en tid? Söp och på, var det under den här tiden? Eller? Ingen aning. Ingen aning. Jag vet bara att han... Eh, men det är så, det, jag läste en, och det här vet jag ju själv, jag har alltid tänkt på, det vet jag många andra har också tänkt på. Han beskrivs ju som en skräckförfattare, för, men det som gör honom intressant är ju egentligen inte att han gör bra skräckberättelser, utan det är att han är otroligt duktig på att bara skriva, beskriva en vanlig vardag i ett litet samhälle. Eh, Vardagspersoner, vardagsmiljö, vad som händer. Han, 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 det är ju där hans grej är snart. Och hans böcker utspelar sig nästan alltid i samma miljö. Det är ju alltid nästan i Maine, hans hemstat. Mm. Det är stat. Ja, han är väl känd för cykler. Det här svarta tornet är väl en oändlig cykel, vad jag förstått. Stor som fan. Ja, den i och för sig, väl, den, den är, skulle jag vilja säga inte är typisk Stephen King. Okej. Okay. Uh, nej, nej, nej. Svarta tornet är ju en, en fantasyberättelse. Uh, och den skiljer sig rätt så mycket från allt som är typiskt Stephen King. Den, den är, alltså det är inget fel på den, men den är verkligen ingen typisk Stephen King. Den är, ja, okay. lika, alltså den är inte ett dugg representativ för hans författarskap. Den jag är en sådan udda grej ihop. Han skapar ju den delvis ihop med... Är det väl den hans... Nej, tänk, nu tänker jag på talismanen. Det är den han skrev ihop med en annan. Men nej, mm. svarta, svarta tornet är en, en udda fågel i hans... Så, Talismanien skrev han ihop med Peter Straub tror jag han heter. Peter Straub har jag läst en del och läst Talismanien faktiskt. Nu, men ja. Han tyckte jag om Straub. Ja, mm. nej, alltså Stephen Kings typiska verk det är, det är såna här saker som köplust och eh, det är som bok i en liten små stad och så är det, händer det något mystiskt där och, och så. Eller, eller för den delen, IT är en väldigt typisk... Alltså DET är en väldigt typisk... Uh, ja, jag råkar veta att DET-monstret, vad det är för något, mm. förekommer även i Svarta Tornet tydligen. Det är slags... Ja, han kommer kom in på något hörn där och har läst något Just det, så är det kanske ja. Men ja, nej, alltså så, så Stephen King, alltså... Han har ju också gjort grejer och ting som i filmatiserad version inte ett dugg skräckberättelse. Jag, jag menar bästa exemplet där är ju Stand By Me. Han är ju, det är ju en, en sån coming of age berättelse om, om ett gäng tonårspojkar som ges ut för att gå och leta efter ett lik som ska ligga någonstans. Som de ska ja, gå och titta på. Den, den är ju en klassiker så. Och den, den fångar egentligen den andra sidan alltså, boken är ju kusligare har jag för mig. Heter väl, eller novellen är det, det heter väl The Body tror jag, om jag inte minns fel. Men den fångar ju, den fångar ju verkligen det som Stephen King är väldigt duktig på. Ja, men beskriva liksom ungdomar som växer upp någonstans. Och det är ju, i alla hans verk är ju det återkommande grejer att, de, att sådana saker finns. Liksom. Så att... Eh, jag, ja, nej, alltså Stephen King, rent som författare, hur han, hur han skriver och sånt, tycker jag är lite svårt att sätta fingret på hur det är. Alltså hans litterära stil, den är lite han, torr, kan man kanske säga det som. Alltså... han är ju, han måste ju åtminstone skriva en jävla massa, kan har ju ut allt. Typ. Ja, han är ju... Det finns han har ju disciplin din... när han skriver. Det, han är ju extremt produktiv. Det finns ju, det finns ju ett skönt klipp på YouTube, apropå det temat. Där han och George R.R. R. Martin sitter och samtalar om lite olika saker. Och då är det ju George R.R. R. Martin som frågar Stephen King hur fan gör du? Eftersom Stephen King skriver ju liksom tio böcker på samma tid som George R.R. R. Martin skriver en, ett kapitel. I sina... Jo, men han är ju legendariskt lång liksom i samma ansida, så. Ja, så att... Nej, är alltså Stephen King är ju... Han är ju gjord för att skriva. Han är ju liksom den ultimata författaren. Alltså, han började ju, hans första bok kom ut så jag, eller novell. Första första grej kom ut 1959. Då är han 12 år gammal. Det är helt sjukt. <laughs> alltså första, och det kom med i någon tidning tror jag, någonting där. En liten... Ansel en liten... Debuter var i fall det fall vara Carrie här på mina... mina ja, min nära, det är här. ju litterära, alltså litterära är debut. Men alltså okay. som författare, alltså skriva texter och få dem publicerade så har han hållit på mycket okay. längre. Så. Ja, nej, nej, Carrie, Carrie är, ju, är ju hans första stora bok. Jag ser Salems, Salem's Lott här. Den här läste jag lite som lite, men sen vågade jag inte läsa resten. <laughs> min farsa hade den också. Ja, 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 ja. Den ska jag ta och ja. läsa en faktiskt. Nu är jag lite ja. äldre och mindre läskig. Ja, jag, jag ibland funderar jag på om jag skulle läsa om någonting av Stephen King och vad det skulle vara för någonting. Vad är, vad är det jag skulle vilja uppleva och läsa nu som vuxen? Jag vet inte. Jag läste, en, när jag läste på lite om Stephen King här nu så såg jag det var det en person som påpekade att Stephen Kings bästa grejer är i regel hans kortaste grejer. Och hans mest kända och eh, stora episka verk är oftast hans sämsta grejer. Och det finns är du rädd att du det? Blir, blir besviken om du läser om något från ungdomen? Ja. Alltså du vet jag har ju sådana här tydliga minnen av när jag läste till exempel Maratonmarschen. Det är en sån här... Den har jag aldrig filmatiserat. Det är en sån här berättelse om... Jag kommer faktiskt inte ihåg vad, exakt varför de ska vandra. Om det är någon tävling eller ett straff. Men de måste vandra från en sträcka till en annan sträcka. Om det är en tävling är det nog. Och den minns jag som otroligt brutal. <hör> Så att... Ja, det är säkert att jag kanske skulle tycka att det var lite bara... Lite sämre idag, det är nog fullt möjligt så faktiskt. Ja, men så. ska vi gå in på vad... Ja. Nu en... har vi presenterat King i vart fall, men vad, mm, eh, ja. vad handlar då Strawberry Spring om? Ja, precis. precis. Förutom att det är en fulvår så att säga. Vår, ja. <laughs> Nej, men det är det alltså, jag kan ta det. Ja. Eh, det, är, det handlar om ett campus någonstans i Maine, jag tror det är Maine i vårt fall, New England. Jo, New är det är där det drar in dimma och konstigt väder för årstiden. Varpå en hel del kvinnor börjar bli dräpta. Ja. Och eh, uppläsaren, eller alltså neveratorn i boken, återkommer hela tiden till, till något som kallas för Springhill Jack. Som tydligen ska vara namnet för mördaren. Ja. Och över loppet av eh, ja, historien så får vi, blir det allt mer mord. Och i slutet kommer en liten twist på det hela. Ja, jag vet inte om vi gör så mycket och vi spoilar twisten för det är en short story. Jag Nej, twisten att... är ju att han tydligen får huvudvärk ibland. Får reda på flera år senare när han har barn och familj. Och ibland får han huvudvärk på, under de här Spring, Strawberry Springs och så kommer han inte ihåg någonting men plötsligt inser han att det är jag som har varit med och bam. bam, bam. Mm. Ja han gör ju det när det, det går ju ett visst antal år mellan de här Strawberry Springs brukar man då säga att så här 3-4 år eller någonting. Och när han sitter och funderar 3-4 år senare. Eh, det är först då han inser när det är ytterligare en sån här period igen. Och att det är ett nytt mod återigen har uppstått. Ja. Eh, det är då poletten trillar ner. Eh, precis som det absolut sista som sker i berättelsen. Att han bara inser att okej okay, liksom, det är, vänta nu här. <laughs> Vad är för, det som... Jag trodde jag hade varit med en annan kvinna, eftersom man inte yeah. hade kunnat berätta var han var. Men det har jag nog. Och yeah. det på en typ. Jag vågar inte kolla i... Han tycker trunk är ett fult ord. Konstigt. Men han <laughs> vågar inte kolla i sin, bil, sin bils bagageutrymme, för att han vet vad som finns där. Yeah. Och det är inte en kattunge. Nej. Mm, det är... så, ja, ja. Eh. Ja, nej, vad tycker jag om jag, den, Vad tycker du om den? Ja, alltså, jag, jag har, jag har lite liksom svårt att svara på, för jag har varit så oförtjust. Uppläsaren i audioboken jag lyssnade på, han försökte vara... Nu ska allting vara spännande, även när jag beskriver en björk. Mm. Jag, nej, jag, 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 trött, jag, jag har varit nästan illamående av röst. Men novellen, <går> jag menar, kort, kort short storyn i sig. Novellen i sig? Mm. Jo, alltså, den, är, den är atmosfärisk, det är bra språk, såklart. Speciellt för en 20-åring. Mm. Jag vet inte, jag menar, man såg ju det så att vi ska man ganska långa bort. Jag, jag är inte så imponerande ja. faktiskt. Nej, nej. Nej, jag tyckte nog inte alls om dig. Jag tyckte att uppläsaren var alldeles utmärkt. Och jag tyckte att... Eh, jag tyckte det var en bra, lite förnulig berättelse. Utan något speciellt dramatiskt eller någonting överdrivet i sig. Jag tyckte den var liksom... En schysst liten berättelse, subtil. Sådär inte jättejobbigt, mycket... Eh, twists och sånt som annars kan vara i spökberättelser. Jag, utan jag gillar just att den var väldigt lågmäld. Och verklighetsbaserad. Inget, inget övernaturligt, ingenting. annat som gärna Stephen King gärna. Han fläskar gärna in lite spöken och monster här och var ju. Eh, ja, eh, Och jag uppskattar att det inte var så. Faktiskt. Eh, jag, kan ge, jag kan ge en poäng. För att slå mig nu. När jag sitter här och, och att eh, Det faktum är att han la. De här olika mördarsäsongerna några år. No, med några års om det är typiskt vad seriemördare brukar göra. De brukar mm. ha sina, sina uppgångar och nedfall så att säga. Yeah. De mördar och sen lägger de av ett tag. Så det var en liten intressant twist på rent narrativt. Ja, precis. Och jag tänker att läsarna kan ju själva också ta del av den här. För den här ligger eh, gratis att lyssna på på YouTube. Eh, ja. denna. Så det är en väldigt lättillgänglig en, eh, short story att... Ja. Eh, eh, yeah ta del av helt enkelt. Så jag tänker att det kan man ju, kan man ju få läsa. Det är en halvtimme lång bara. Sånt där. Så att, 28 minuter. Och 28 minuter till ja. Alldeles utmärkt. Det är en kort berättelse. Och, och, sen vet jag inte om jag tycker att stilen är typisk Stephen King i den. Det vet jag inte. Eh, lite grann. Lite grann av det där rakt på sak. Torra som han gärna gör. Jag vet inte svårt att säga ord, sätta finger på vad exakt hans stil är som sagt. Ja, jag har alltid tyckt ja, han att är... var ju, Han var väldigt adjektivrik. Det var mycket om skuggor och saker som böjdes i vinden och så. Han ja, målar en ganska tydlig bild av... av det kan jag också. Han är väldigt detaljerad, det är han i äm, saker och ting. Det är han är ganska känd för, det är sant. Han kan gidra på ganska länge om, <laughs> om saker och ja, ting. Jag tyckte det var lite för mycket ibland, men... självklart äh, mm. det målade jag en bild. Det kan jag absolut tro med om. Ja. Jag blir väldigt sugen nu när jag har läst det tidigaste jag har läst av Stephen King är ju detta. Nu blir jag lite sugen på att faktiskt komma i fatt och kanske prova något av de nyare grejerna han har skrivit de senaste 20 åren, 25 åren till och med. Du, han skriver nog en bok när du sitter och pratar. här. Ja, jag vet, jag vet, jag vet. <laughs> så, ja, men jag bara tänker att det skulle vara kul att se hur gamle Stephen King uttrycker sig. Eh, han sägs jag har skrivit en del böcker, jag har väldigt dålig koll på de senaste 25 åren. En del böcker nu för tiden som är alltså väldigt så att säga seriösa böcker. Eh, det skulle vara kanske lite intressant, tänker jag, att läsa så. Men samtidigt kanske man sitter där hela tiden och saknar, ja men var, var är var är rymdvarelsen, var är spöket, var är demonen i, i plantan. Vad är kylskåpet som är besatt av någonting? Alltså, Liten den där biten skulle jag nog sakna. Ja, men du kanske ja, kan bör värma upp med någon gammal, någon av dem du älskade förut, dina favoritböcker. Ja, men en short story av de äldre skolan, absolut. Det finns ju, jag tyckte väldigt mycket om eh, dimman, när den kom, The Mist. Den, var, eh, den har ju filmatiserats en eller två gånger till och med. Ganska Nej, men Det är en bra film, bra. speciellt slut. Där, där kan jag köpa Twisten mot slut. Alltså, när de åker, mm. upp, åker ut och ser de här Lovecraftiska monstrositeterna. Ja. Och den det, är, det är ganska trogen. Ja. Den är trogen på boken faktiskt, vill jag minnas. Jag skulle faktiskt vilja läsa om den, bara för att se. För den är ju inte jättelång. Den är perfekt. Och en annan fantastiskt bra Short story. Som aldrig har filmats på ett bra sätt. Det är Langoliärerna. Den är Ruskigt obehaglig i läsform, mindre så jag när jag läste den. Alltså den har en sån här krypande domedagskänsla i sig. Ja, den har Men den är svår att illustrera på grund av tidsaspekten så att säga. Ja, och, och så... Jag ja, precis. Det finns ju en filmatisering, men den är lite fånig bara. Alltså, den har inte... Jag har hört rykten om att den är på gång med en ny, en ny filmatisering där också. Det kommer väl Problemet där så... är att det, det, det mesta som är fasligt, det är, inte, det är det att vara där själv liksom. Så att jag blir imponerad om man lyckas filmatisera den bra. Det är inte ja. mycket monster per se, som liksom. äter upp kylskåp som äter får barn. Liksom. Det är inte den nivån. Nej, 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 Sen vet jag inte om det är ett måste för att det ska bli bra, att det är monster. Jag tycker nog att de Nej, men jag, att... Jag, tänker, jag tänker bara att det är väldigt psykologiskt. Så att, man kan ju lika se det som en kommentar på det oundvikliga åldrandet och människans förfall. Liksom. Ja, då skulle jag vilja säga så här. Sätt det händerna på rätt regissör så är det inga problem alls. Det är ju en klassiker med Stephen King att han ibland kanske är, har en väldigt konkret grej för sig och sen kommer det någon avancerad regissör och vill göra det mer avancerat. Ja. Stanley Kubrick då, till exempel. Det du gillar inte The Shining, det man nej, nej, Stephen King hatar ju filmatiseringen av The Shining. okej. Okay, okay. Det är ju sån här berömt konflikt där att han, han tog sin hand från den helt. Jag tror han har mildrats med åren lite grann, men han tycker fortfarande inte att, att Kubrick alls fattade hans berättelse. Jag, nej, jag, jag... har i alla fatt... Ja. ja. Ja, jag har ju fattat The Shining som i stort sett en kommentar på en kuliss, men Det är liksom hans huvudpoäng eller något. Eller ja, något. Och, men du vet, det som han störde sig allra mest på det var ju att eh, i, i Kubricks version också så är ju, är ju, är ju allting är öppet för tolkning. Det finns ju, det finns ju liksom... Eh, Eh, föremål, alltså därför att alltihopa som sker i huvudet på folk och att det är fantasi och att det är Jaha. bara psykologiska grejer och sånt. Det finns ju inte i riktigt på samma sätt i, i Kings bok. Utan i Kings bok är det monster och är det saker och ting. Så Kubricks lite mer finurliga version, jag är en sån där, jag, får, jag, alltså jag gillar ju King, men jag, jag tycker faktiskt att filma, filmen är en helt annan liga än, eh, än boken. Jag vet att det finns fans av boken som tycker precis tvärtom. Därför att de tycker att ja, men han missförstår alltihopa. Ja, fast det, han gör ju det smartare. Alltså riktigt. Ja men alltså det här är ju som det vi pratade om förut med Tolkien och filmen är helt klart bättre än boken. Du tycker det? Du tycker det? Ja, ja, ja jag ja, gör alltså inte som, det. På gör det. De är två olika saker i vart fall. Ja. Man kan, det är, men det är ju... Alltså, bara kommentera det, tolken där. Tolkiens bok är ju väldigt rörig. Den är inte kronologiskt lämpad för film alls. Nej, men alltså, han skulle ha folk... behövt en editor. Men han, han försökte ju skapa ett, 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 en mytologi för hela jorden. Yeah. Hela... Ja, ja. Nu kommer jag precis. på stryk för att jag sa det där av en massa Tolkien-fans. <laughs> Ja, de kan vara lite bitska kanske. Men eh, vi, kan väl, vi kan väl lämna det därhän vid att eh, det, både filmatisering och bok har sina kvaliteter. Eh, ja, så är det. Så är det ju. Men filmatiseringen är nog gånger. mer lite längre. För många i alla fall. Jag tror att det är så. Boken kan ju vara så. Jag älskade boken när, när jag läste den första gången. Jag blev helt, jag blev helt betagen av boken. Och du vet, jag satt där och tänkte det var ju massa då vänner och kompisar som var lite äldre än mig som hade läst eh, Sagan om ringen och sa det, ja, det är bara du tar igenom de första 200 sidorna sen blir det spännande. Och, så. och jag, jag vet att jag älskade de första 200 sidorna och satt där och tänkte Men herregud vad är det för fel på folk? Det här är ju hur spännande, så det här är hur bra så. Jag, jag kunde sitta där och bara njuta av hans beskrivningar av, av jordhålor och festligheter i, i hobbitbyn och sånt så Jag tyckte det var helt underbart. Det var perfekt för mig i tiden när jag var, jag tror jag var 13 eller 14. Ja. Eller om jag, alltså jag älskade, det var min första kontakt med den här typen av berättelser. Så jag, jag, nej, du vet, det, jag förstod ingenting. Vad, är det, vad gnäller folk om? Det här är ju fantastiskt. Jag, var, då hade jag redan läst en massa Stephen King som är du vet, spännande och spännande och spännande. Så att jag var så nöjd med att det var något helt annat. Men uppskattade du även när Tolkien fortsätter då att beskriva träd och svärd och allbesång? Absolut. Och allt det? Jag älskade det. Jag kunde, jag, jag, för mig var det själva, definitionen av en immersive berättelse. Där jag bara gled in i och bara blev en del av det och jag kommer ihåg hur jag, du vet, när jag, jag läste nästan hela alla de här 1200 sidorna, eller vad det är, ja. närmade mig så där 50 sidor kvar och började inse att det snart är slut. Att jag var genuint ledsen. Jag var Aj, det, genuint ledsen det. över att berättelsen snart är slut. Du vet, jag visste snart tar den här grejen och jag kommer aldrig kunna uppleva den på samma sätt igen därför att den är liksom Ja men den är ny. Den är, eller, det här är nyaste läsning. Och det här är ju här är långt innan filmatiseringen kom. Och så jag visste ju inte vad som skulle ske heller. Eh, så det var genuint spännande helt enkelt. På, och på, Också för mig alltihopa. Så nej. nej, men, nej det, nu, nu se, ja. Nu ser vi kära lyssnare. Här har vi bakgrunden till en bibliotekarias ingång i, i ja. litteraturen så att säga. Det var helt Steven klart... Steven och J. Ja, ja. Det, jag kan inte säga något annat. Det är min första kärlek till läsning. Eh, på alla sätt och vis. Och jag, kan aldrig därmed, jag kan aldrig därmed tycka illa om det. Därför att det gav mig... Stephen King gav mig socialrealism, eh, snusk och eh, monster. Och eh, Tolkien gav mig en massa... Episka landskap och mysiga hobbithålor och, och allting sånt där. Så att, ja, ja nej, det, för mig är det liksom, det är kära barndomsminnen som har format min hjärna. <laughs> vad har format Oj. din hjärna, kära kollega då? Vad <laughs> har format min hjärna? Ja, det, det första var väl science fiction noveller i, i vad heter det, i palpformat. Vad fan heter det? Science fiction magasinet. Nej, vänta. magasinet som gav ut en massa små noveller om, De, en del avklappade av, som är mestadels science fiction ser man. En, ja, min, min far hade en massa sådana. Det var väl det jag började läsa på riktigt tror jag. Det ja, är så skönlitterärt nu? Eh. Ja, precis, precis. Ja. Ja, Nej, innan, innan det här så läste jag besatt, så läste jag ju mycket sem-figurer och jag läste faktaböcker. Men jag läste eh, mina riktiga skönlitterära upplevelser så var det här helt klart de här två grejerna först. Eh, så att, eh, ja. Ja. Och ja. Vi kan också konstatera att i det avsnittet, kära lyssnare, så höll vi inte med varandra alls. Det är inte alltid det händer. Nej, nej precis. Nej, men det är, jag, jag tänker att i mitt fall så är jag smittad lite av min barndoms... Alltså, jag blev lite nostalgigripen när jag började höra på det här och bara kände att ja, oh, det här är, är Stephen King. Jag, jag, det är inte typiskt Stephen King, men jag känner igen stilen. Och det gjorde mig lite sådär glad då att... Eh, att jag ändå uppskattade det. <laughs> men då att, kanske vi borde börja med night shift. Där ingår ju den här novellen om jag förstår. I något reviderad ja. version. Det är en samling ja. kort Jo, absolut. Titta på det gamla. Men jag tror att jag vill inte frossa i nostalgi heller. Jag vill Nej, faktiskt inte. se det nya. Vad han har skrivit. Och, och ja. bara se hur han är nu för tiden. Så jag tror att jag eventuellt tar mig en lyssning. Eller en läsning på något nyare. Eh, som det första. Det tror jag faktiskt. Så att... Eh, ja. Men, men inalles, så att ja. Du blev avskräckt, eller inte avskräckt, men du blev inte sugen. Ja, alltså det var väl en habil berättelse på så vis. Men mm. jag, kan, jag kan inte säga att jag... Hade jag inte hört talas om King överhuvudtaget hade jag inte läst något mer. Jag. Nej, jag, nej. Jag var inte direkt jättesugen. Ni vet att nej, jag. jag, jag, jag nej, jag, jag kan objektivt fatta att man inte tycker att det här var så himla jätteintressant. Det, det är inget med det. Men du har fel. Och så var det ju, var det ju tidigt. Vad sa du? Jag sa, du har fel sa <laughs> jag. Nej, jag vara. bara. Ja. Uh, nej, ja. Nej, men ja, det är väl allt jag kan säga. Yeah. Han var ju ändå 20 år ish när han skrev den. Så det får man ju också tänka på om man inte man äventyrs aldrig tror hört King förut. Så. Ja, det men är det är väl det som, är det som kanske saknas i den här berättelsen. Det skulle jag nog tänka mig är kanske språket. Att det inte är... Det är inget, det är inget avancerat språk. Men det behöver å inte vara i en berättelse för att det ska vara bra, tycker jag. Men... Det är kanske det som sticker ut lite grann. Men jag, jag, jag blev som sagt mest paff över att det var inga spöken i den här berättelsen. Det var inga monster, ingenting inget sånt. Nej, jag väntar det... en sekund. Han hade en konversation där med någon kompis. Som ja. sa att jag, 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 jag är inte rädd, med jag tvivlar på att du är Att det skulle vara någon kompis med en demon eller något, men så blev det inte. Nej, nej, precis. Ja. Typ lite som i, vad heter den? Alltså den där sa du i början. Djävulen som har butiken i en stad. Eh, köplust. Ja, typ så. Fast ja. det var det inte alls. Så det, nej. Ja, det, det var nästan bättre på så vis. Det hade varit sämre faktiskt. Då hade det varit lite värre. Ja. Yeah. Ja, men det... Ja. Jag, jag, gillar, jag gillar nog att jag blev lite överraskad av den här. Att den var inte... Det var inte en typisk klichémässig Stephen King. Utan den var faktiskt lite annorlunda. Jo. Så att... Ja, ja. Ja. Nej, men jag tycker då har vi väl avhandlat... Då har vi avhandlat Stephen King detta antagligen. Verkan, Stephen King. Ja. Och vi kommer ju... Antagligen att avhandla lite med andra skräckförfattare framöver, som det ser ut på vårt schema. Så är det ju. Vi får ju, vi får kanske gå tillbaka i tiden och titta på lite de som Klassiker. kom före. Precis, Precis, det finns ju några, några namnkunniga individer. Ja. Några mycket konstiga individer också, men en annan Precis. Ja, Nej, men det är konstigt, ingenting som avskräcker. Så att... Nej, jag tror man måste vara lite konstig om man ska skriva, om man ska bli berömd episk skräckförfattare, oavsett. Ja. Menar, ja, på... Ja, ja. Nej, men det kommer vi väl, när vi vet exakt vad det blir, så, så får ni, kommer ni ju precis. bli varse om det så att säga. Exakt. <laughs> ja. ja. Men om inte du har mer att tillägga så tänker Nej, jag att vi rullar av. Det gör vi. Dagens skräck. Skräck, eller skräck är fel o. Dagens kusliga lilla berättelse. Eller recension. <laughs> jag vet inte. Ja, vi, ja. Vi, vi, vi klipper där. Och du har det så vi, bra i, i källaren, ja. kollega. Det är detsamma. Adjö. Adjö.